Kevin. Ja, det är klart. Ja, det är väl några av tjejerna kollar det. Ja, det är det. Ja. Så sagt, det är Vassunda då som står för motståndet idag. Vassunda som gör 1-0 efter en minut. Får Vassunda in kvitteringen till 3-3.
Dömt straff. Och Vassunda kvitterar då till 4-4. Klippelin 5-4 då efter 6 minuter. Bra! Härligt! Lilma gör ställningen till 6-4. All right.